Min dröm är att bli artist och stå på de stora scenerna. Och första gången jag sjöng så var jag 4 år och då sjöng jag i en kyrka. Jag har liksom övat på det här väldigt länge nu. Gustav sjunger jämt. I duschen, i köket, ute, överallt. Ja, att se Gustav här idag känns ju fantastiskt kul. Hur laddad är du? Jag är väldigt laddad. Det känns väldigt bra att ha med familjen här idag för att de ger mycket stöd och vi är väldigt nära och vi betyder mycket för varandra och stöttar varandra i allting vi gör. Det känns kul att möta juryn men samtidigt lite läskigt för att man vet ju inte vad de kommer tycka. Alltså Bard känns ju lite svår så, eller han är typ svår att förutspå det eller vad ska jag. Vad säger du Alexander? Nej, jag har sett det 1000 gånger förut. Nej. Det är inte fler barn som är halvdana nu. Gustav? Ja, nu kör du. Nu kör vi. Det är klart att det blir lite nervöst att se honom stå på scenen här framför juryn. Men samtidigt så vet vi att han gör det han älskar när han står där. Är du nervös då? Jag är väldigt nervös men också taggad. Ja. Väldigt taggad. Det känns väldigt bra att jag är väldigt nära drömmen och dit jag vill nå nu. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att inte stå på en scen med det. Och man vill bara göra det livet ut. Hej! Vad heter du? Jag heter Gustav Vigelius. Gustav, vem är din största förebild? Beyoncé är min. Beyoncé? Queen Bee. Queen Bee? Absolutely. Vad är det du ska göra? Vad är det för talang du har som du ska framföra? Sjunga en Ariana Grande-låt. Lycka till! Tack så mycket. Snubben, hörru, Gustav Vigelius, var kommer du ifrån? Från Småland. Från Småland! I de mörkaste skogarna är Småland. Det är hela den androgyna grejen du har. Så att du gör liksom Ariana Grande och Beyoncé-grejen fast du är en kille 14 år. Samtidigt så liksom går det inte över till fel håll eller för du har på dig bombjackan och kommer in i militärkläderna och alltihopa. Det blir så kompromisslöst. Det är det med att du är en jävla stjärna. Så en jävla stjärna. Du är en löjlig stjärna. När man hittade på det här programmet så var det ju för att man kanske kunde hitta personer som dig. Så är det. I'm like so blown away by you. I can't even understand it. You are so fucking good. Tack! Alltså, jag älskar att du är så kaxig och du bara ger och du är överallt på scenen. Alltså, det här var så jäkla bra. Jag ville bara gå upp med dig och stå och bara... Vad tycker publiken? Alltså helt
fantastiskt. Gustav, jag ska ge dig ett enda råd. Sluta säga tack till oss, vi ska tacka dig. Grabbarna som hänger bredvid måste fixa para, måste fixa flus. Trött på kärringar som hänger uppe på sus. Är du trött? Nervös? Jag heter Osman. Jag bor i Helsingborg. Jag är 5 år gammal. Yes! Ge mina cash! Pappa rappar. Jag rappar också. Jag har rappat i 4 år. Hur var Alexander återkommen? Ja, Alexander kommer också vara där. Om han älskar mig, han kommer prata med mig. Jag älskar musik och jag älskar rappa och jag älskar köra bil. Är du nervös? Nej. Du är inte nervös, ha? Nej. Inte alls? Inte alls. Osman blir alltid glad utav musik när han grät och sånt när han var bebis då. Så fort jag spelade upp musik så lugnade han ner sig. Då slutade han gråta. Han började mimma till musik ganska tidigt, men han har aldrig stått just på scen. Han ville verkligen göra det, så det är klart att man stöttar. Ska det bli att träffa juryn? Vad är det? Det är de som ska bedöma om du ska vidare eller inte. Jag ska vidare. Du har bestämt dig redan nu? Ja. Look. Jag tror jag är nervös för hur det kommer gå. Osman är väldigt ung. Du vet att vissa har scenskräck. One opportunity to seize everything you ever wanted. Hur känns det att få gå upp på scenen snart? Bra. Är du taggad? Allt jag vill är att han ska vara lycklig. Och är han lycklig över att rappa så ska han bara köra på. Hej! Hej, hej! Hej! Kom fram! Hej, vännen! Hej! Vad heter du? Osman. Osman? Var kommer Osman ifrån? Helsingborg. Osman bor i Helsingborg. Hur gammal är du, Osman? 5. 5 år! Då måste du vara den yngsta deltagaren vi haft i Talang någon gång. Ja. Hej! Jättekul att ha dig här. Har du mamma och pappa med dig här idag? Ja. Okej. Okay. Gillar du att stå på scen? Ja. Du tycker om det? Ja, då är det din tur. Scenen är din, Osman. Ja. Det vet jag bäst. Ratatatata, bitch, jag är inte
Tobias. Jag kan inte... Osman! Osman, ja. Hej! Var har du lärt dig det här? Vem har lärt dig det här? Vem har hjälpt dig göra musiken? Vem har gjort det här tracket? Det är ju jättegrymt. Det var jag. Det var du. Har du gjort det själv? Med pappa då? Eller det är pappa? Har du pappa här? Ja, det är... Ja, pappa här. Har du pappa här? Ja. Ja, men titta, där är ju pappa. Tjena, tjena. Vilken fantastisk son du har. Det är tack helt otroligt. Tack så mycket. Hur har ni utvecklat det här tillsammans? Det är så att Osman har varit ganska sjukt. Så han blev hjärtopererad 3 gånger, du vet. Så... Oh, nej. Du vet, vi har varit ganska mycket på sjukhus, så när han var bebis, det var, musiken var något som lugnade ner han. Så fick han typ att vara lugn, du vet, när han mådde dåligt. Så fortsatte vi bara med musik, så det blev så. Det här är helt fantastiskt. Det finns inga ord som kan beskriva sorgen man känner över att se sin son så sjuk. Alltså min bakgrund, den har varit knas, du vet. Jag har gjort ganska dåliga saker och jag valde mycket dåliga val i livet. Jag känner att jag var tvungen att ändra mitt liv när jag fick Osman. Det var svåra tider, det var mycket medicin och mycket prover. Men Osman är riktig fighter, det är han verkligen. Hur har det gått? Ja, det har gått bra nu. Han har gjort en 3-stegsoperation, så han mår bra nu. Ja, men det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Det är bra. Ja, han är bra nu. Ja, jag tror han är så för bra! Framför oss. Paula Givén. Och mamma Anna. Och mamma Anna. Mamma Anna. Var kommer ni ifrån? Vi kommer från Göteborg. Paula, är det du som är stjärnan idag? Ja, det är faktiskt jag. Men är mamma då till hjälp eller blir du ännu mer stressad av mamma? Nej, det är jätteskönt att hon är här. Jag hade inte ens hittat hit om inte hon hade varit med. Rent som hon är som ett vandrade Google Maps. Precis. Så det är bra att ha henne på det sättet. Precis. Nu är vi i Stockholm. Jag tror på Söder, va? Och ja, så tyckte Göteborg var en stor stad, herregud. Ja, så jag är jättenervös. Men jag hoppas det blir bra. Jag tror det, kanske. Jag heter Paula Givén. Jag kommer från Göteborg och jag är 13 år. Jag har ju samlat min tågbiljett hela sommaren för att komma hit. För det här är verkligen min dröm. Det är egentligen jättestort för mig att bara vara här. För alltså, jag vet inte riktigt vad jag gör här, men... Jag hoppas att juryn vet vad jag gör här. Jag kommer trycka ganska snabbt, bara så ni vet. Vad heter du? Hur gammal är du? Stort tack. Att sjunga inför juryn är jag ganska nervös inför. För de är verkligen människor jag ser upp till. Du har ju längtat efter detta, du har drömt efter jo, detta. Men men jag har hört så här idag att Bard har varit extra så här sur idag. Ja, jag tror att han är jättesnäll. Jag har haft ganska dåligt självförtroende. Och sen så är det liksom, det sprids ju liksom av, vet du, hon Paula, hon ska vara med i Talang. Det spelar ingen roll vad någon tycker där inne. För du ska gå in och du ska göra ditt allra bästa och du ska ha jättekul. Men det är ganska stort för mig själv att jag liksom klarar av den pressen rent socialt. Jag gör det för alla tjejer där ute som har dåligt självförtroende. För att visa dem att om jag kan, så kan du. Och det är väl också någon sån liten grej som jag försöker liksom peppa mig själv med. Att du måste visa. Man kan vara modig på väldigt många olika sätt. Det är jobbigt att spräcka sig ur sin lilla bubbla. Men om jag kan göra min dröm så kan du också göra din dröm. För alla tjejer har inte någon som säger det till dem. Så då får jag väl vara den som säger det till dem.
10 sekunder kvar. Är du redo? Ja, men jag tror det. Ska du inte ha scenen? Ska det. Nu kör Annars vi. Annars ordentligt. Krama om mamma nu och bara ta några djupa andetag här. Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Paula Jivén. Hur gammal är du? Jag är 13. 13 år? Okej. Okay. Det står någon form av instrument där på scenen. Så jag misstänker någon form av musik, tänker du? Ja, jag tänkte sjunga och spela. Vad är det för låt var det då? Billie Jean. Okej. Okay. Med en litet piano. Det var intressant. Varsågod Paula, scenen är din. Ja, Billie Jean. Billie Jean. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor in the rain. She says, I am the one who would dance on the floor in the rain. Så vilken pärla du är, Paula. Oh my god. Holy moly. Vilken musikalitet alltså. För du gör om fraseringen så du gör inte bara låt till din egen. Det är precis hur du trollar med. Vi vet ju alla hur det låter när Michael Jackson sjunger låten. Och så trollar du med det i våra huvuden så det blir något helt annat av det. Och slutet, herregud. Det är så intelligent gjort. Det är glasklart. Det är glasklart. Tack så jättemycket. Ja, det vi tackar dig. Jag ser hur mycket det här betyder för dig. Alltså wow, det här var så originellt. Det här var perfektion. Det här var allt jag ville se. Wow. It was so perfect. Everything that came out of your mouth was so beautiful. Och så tycker jag alltså bara modet att välja den här liksom ikoniska artisten med den ikoniska låten. Vi har ju haft mängder med Michael Jackson-imitatörer, dansnummer och liknande. Men du kommer in här 13 år gammal och gör det på precis ditt sätt. Och det är ju otroligt, otroligt. Jag vill bara gå raka vägen hem, sätta på Spotify och lyssna på din version av Billie Jean om och om igen. Det är så här musik ska vara. Ska vi gå till röstning kanske då, mina herrar och damer? Ett klockrent ja från Alexander Bard till Paula. Ja! Absolut. Jag känner så här. Du är min framtida idol. Jag kommer minnas det här för resten av mitt liv. Och det hoppas jag att du också kommer göra. Oh!
Hejsan. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Jonas von Essen. Jonas von Essen, ja. Vad gör du på dagarna? Ja, för det mesta så brukar jag sitta någonstans och memorera saker. Ja, du samlar på minnen helt enkelt. Det är det som är... Ja, det kan man säga. Okej. Och vad ska du göra här hos oss ikväll? Jag tänkte försöka memorera era namn. Ja, det är väldigt lätt. Bara vi fyra. De står ju här uppe på kryssen. Så att... ja. Nej, alltså jag menar alla era namn. I publiken? Ja, jag tänkte memorera i alla fall förnamnen på alla här inne. Ja, det kan man väl. Ja, absolut. Det, vadå, det går inte. Är det 500 pers här eller vad är det? Det är ju alltså över 500 personer här ikväll. Ja. Och du säger att du ska lära dig allas förnamn. Ja. Jag heter Jonas von Essen. Jag är 26 år gammal och bor i Hisingsbacka i Göteborg. Min talang är att jag har ett ovanligt bra minne. Eller egentligen så har jag inte ett ovanligt bra minne, men jag har tränat upp mitt ganska dåliga minne med ett par speciella tekniker. Vad ska du köra för någonting idag? Ja, alltså jag ska memorera saker. Det var för ungefär 5 år sedan som jag råkade snubbla över en bok på biblioteket där det stod att vem som helst kunde få ett jättebra minne. Och just då så tyckte jag att jag hade ett ganska dåligt minne. Jag glömde ofta bort saker i skolan och sådär. Så då tänkte jag att det var värt ett försök att testa de här teknikerna som beskrevs där. Och så prövade jag dem och så märkte jag nästan på en gång att det gick att komma ihåg jättemycket mer än man trodde var möjligt. Jag är ofrivilligt senil. 26 år ålder. Det var väldigt coolt att jag plötsligt från ingenstans upptäckte då att jag kunde komma ihåg nästan hur mycket som helst. Så det var ju som att upptäcka att man hade haft en dold superkraft liksom, under hela livet. Jag har 2 gånger vunnit VM. Nej, men skojar du med mig? Ja, nej. Herregud, jag sitter här med en världsmästare. Ja. Idag så ska vi förstås visa juryn en minnesakt. Och jag hade tänkt att göra ett lite större nummer än vanligt. Det här är nog den största minnesgrejen jag har gjort på tv hittills. Så det här känns som att det här är en väldigt bra chans att verkligen visa att man kan göra intelligensbaserade akter intressanta och underhållande. Jonas, vi tar det här bara här så vi begriper det du ska göra. Berätta steg för steg. Vad är det du ska göra? Jo, jag har pratat med teamet här och bett dem att samla in allas namn kopplat till deras stolsnummer. Hej, vet du? Jag heter Ines. Ines, hej. Susanne. Susanne. Hej, vet du? Vanessa. Skriv Hanna. Nej. Så skriver jag Ines. Cecilia. Nej. Så då ska det finnas någonstans en låda med lappar där det står då ett nummer och ett namn på en lapp. Okej. Okay. Och den här lådan med lappar tänkte jag sitta och titta i då under inspelningens gång. Här kommer Kejo då med lådan med lappar. Och hur lång tid tar det här, sa du? Ja, jag tänkte försöka sitta nu medan de andra gör sina framträdanden. Men det här är ju bara ett TV-program, det är ju jättekort tid. Ja, jag hoppas att det är tillräckligt i alla fall. Så Jonas, du har alltså fått en låda. Ni har skrivit era namn då på varsin lapp kopplat till er stolsnummer. Du kommer ta den lådan. Du kommer gå ut härifrån, kommer tillbaka om 2 timmar. Ja. Då ska du ha pluggat in över 500 namn. Ja, precis. Och sen kan ni då, om ni vill, dra lappar härifrån och säga ett nummer. Och så ska jag försöka säga vad personen som sitter där heter. Det låter ju sjukt. Ja. Jonas, ta lådan, gå ut och börja jobba och memorera de här. Så ses vi om 2 timmar. Ja, det ska låter bli bra. Väldigt spännande att se det här. Vi ses. Ja. Okej, det här är omöjligt. Ja, kanske. Det är svårt att veta. Det skulle kunna vara omöjligt. Jag har inte prövat det förut, men jag hoppas att det ska gå. Okej. Okay. Alltså, lyckas han så är det ju, men det är ju någonting jag speciellt. Jag kan knappt mitt telefonnummer. Du, vi ska inte hålla det längre, för nu har du 2 timmar. Och jag vill att du ska få varenda sekund av det här. Så spring iväg och sätt dig någonstans där ingen stör dig, hoppas jag. Ja, jag ska försöka hitta det. Tack så mycket. Gud, vad spännande. Hej Jonas. Hej. Hur känns det? Ganska nervöst. Ja. Men också bra. Eller det känns som att jag har fått in allting i huvudet. Så jag känner lite smått nervös. Gud vad spännande. Men då får vi det överstökat. Ja. Ska vi gå? Ja. Okej, Jonas, har jag och Kristina förstått det här rätt då? Att det som har skett nu, alltså i början av programmet så klev du in och berättade att du skulle lära dig hela publikens namn. Du har fått dem på lappar, du har fått lite mer än 2 timmar på dig att försöka lära dig 500 personers namn. Helt otroligt. Och nu ska du kliva upp och försöka redovisa detta. Ja, det stämmer. Är det där vi är? Precis. Hallå Jonas!
Hej, välkommen tillbaka. Tack så mycket. Du har hela lådan med dig här. Ja. Och nu ska du alltså para ihop rätt namn. Du har alltså lärt dig namnen på alla i hela lokalen. Ja. Shit. Ja. Wow. Är du redo för det här testet då? Ja, så redo jag blir i alla fall. Känns det bra, Jonas? Ja, det känns bra. Ser du någonting där? Jag ser lite av min egen näsa, men inte så mycket mer. Jag ska vi rätta till det här bara. Wow. Han måste kunna okay. andas också. Ja, det går bra. Mm. Det är en rejäl låda med lampar dessutom. Okej, Jonas. Jag tycker det här är lite nervöst. Alltså. Jag är också nervös. Ja. Är ni redo att köra tummen upp om det är ni? Ja. Okej, okay, alla med på okay, det. Okej, då tar jag första lappen då. Jonas, du är redo också? Ja. Mm. Då har vi nummer 275. Där har vi 275, Jonas. Vad heter den personen? Det tror jag. Nu ser jag inte om det är killen eller tjej, så det blir väldigt pinsamt att säga fel. Men jag tror att det är Pontus vi har. Det är rätt! Det är Pontus! Men gud. Nej. Vi nästa. Och det är nummer 216. Kan du ställa dig upp? Där har vi 216. Okej. Okay. Jonas, vem är, har vi där på plats 216? Det är Fabiola. Ja, det stämmer. Det är vi måste vara tydliga att det här är helt på riktigt. Det här är sjukt. Gräv jag djupt i lådan här. –111. Kan du ställa dig upp? Där uppe har vi 111. Vad heter 111? René. Du är snabb också! Ja. Va? Wow! Det här är sjukt! Det är jättekonstigt! Ja, då tar vi en ny. Nummer 147. 147. Där, rakt bakom oss här har vi 147. Ja du, vad heter 147? Jag skulle tro att det är Henrik. Nej, det är rätt igen! Wow! Vi har plats 104. Jag tror att hon heter Julia. Nej, det är... Ja. Jag förstår ingenting. Nummer 94. Det är Nathalie. Nathalie! Jag fattar inte det här. Det går ju inte. Wow, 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 wow. Sen så har vi 92. 92. 92 där står där borta. Nu ska vi se 92. Vad heter 92? Nu ska vi se 91 hade vi dubbelnamnet där och sen 92. Det är bakom ett par solglasögon. Ja, låt mig tänka en stund på den här. 92. Precis efter så hade vi Celine. Och där hade vi... Ja, det är en stor, ett får som står där. Det är Ulla. Och det stämmer! Jag hade gömt sig lite där bakom ena glasögat i solglasögonen. Vad händer om jag tar tre nummer lite fort? Ja, försök. 261. Moa. Det stämmer. 362. Meroa. Stämmer det? Har vi någon Meroa? Det har vi. Och 162. Rasmus. Ja, men det här är sjukt! Det här är galet! Vi har 370. Hermela, det stämmer. Vi har 369. Det är ju Lovisa. Ja, men det här är fantastiskt! 359. Ludvig. Yes! Vi har 83. Alexandra. What the heck? Vi har 346. Jessica. 46. Leif. Vi har 151. 151 i tältet, just det. Nevert. Ja, men Nevert.
Ge honom en fantastisk applåd, Jonas, mina vänner. Han visar den förändra människa i hela publiken. Galet, galet. Shit, vem är du? Så här alltså är det, det är den här liksom. Det är, bara, det är så här enorma mängder namn. De hinner alltså inte ens resa sig upp innan det där stannar. Vi får väl ändå säga att Jonas har klarat det här testet, va? Ja, ja verkligen, verkligen, det har du gjort. Wow. Alltså grejen är den här, om man tänker sig att man ska memorera saker, det bästa klassiska exemplet är att ta en taxichaufför som ska lära sig en stad. Det handlar ju om att hitta någon form av system i det hela. Därför tänker vi genast en karta, på den kartan ligger gatorna på olika ställen. Men det tar tid att göra, man räknar i London att det tar ungefär 10 år. Du har gjort det här på mindre än 2 timmar och löst 500 namn. Ja, det är så sjukt. Det är, så sjukt. Det är just tidsaspekten som gör det här så jävla imponerande. Alltså jag kan säga att jag skulle aldrig någonsin kunna lära mig en bråkdel av det här. Men det du har gjort här, det kommer jag minnas och aldrig faktiskt glömma. Så att du får ett stort guld! Det här är ju... Här är han! Jonas från Essen lägger namnet på minnet allihopa! Fantastiskt! Helt fantastiskt!